Hej, Anton på Raymarine här. Jag har tidigare berättat om C-talk NG-nätverk och NMEA 2000 som används för att dina enheter i båten ska kommunicera med varandra. Men C-talk NG då, eller NMEA 2000, har en begränsning. Du kan skicka sifferdata mellan enheterna som fart, djup, vindinformation, AIS-data eller motordata till exempel. Men om man vill skicka större datamängder, en radarbild till exempel eller en bild från en termisk värmekamera från FLIR, backkameror eller om du vill dela sjökortsbilden mellan två skärmar så att du inte måste ha ett sjökort i varje skärm, då behöver man istället ett Raynet-nätverk. Ofta behöver man både och. C-talk NG NMEA 2000-nätverket är nödvändigt för autopilot- och instrumentsidan, medan Raynet-nätverket för den här bildöverföringen, den större datamängden. Raynet-nätverket fungerar så att man ansluter till, bak på en Axiom-skärm så har vi en Raynet-anslutning. På en Axiom Pro-skärm då har jag två nätverksanslutningar. Vill jag att de här två ska dela sjökortsbild med varandra så ansluter jag helt enkelt Raynet-kabeln till porten som heter Network på Axiom 7 och den ena Network-anslutningen på Axiom Pro-skärmen. Då har jag dessutom en anslutning kvar ledig på Axiom Pro-skärmen. Där kan jag koppla in en radar till exempel. Men om man ett sånt upplägg, då bygger det på att Axiom Pro-skärmen är igång för att Axiom-skärmen ska få anslutning till radarn. Vill man inte att det ska vara en sån beroendeställning i nätverket så ansluter man istället en nätverksswitch. Så drar man en Raynet-kabel från vardera enhet till nätverksswitchen. Då kan alla kommunicera med alla om man inte är beroende av att en av skärmarna är igång. En annan enhet som ansluts till Raynet, det är vår knappsats RMK10. Det är ett jättebra komplement till en nätverksskärm. Man kan ansluta en knappsats till flera skärmar eller flera skärmar till en knappsats. Exempel på när den här kan vara användbar, det är om man till exempel har skärmen på en lite större båt monterad längre ifrån där man sitter så att det är svårt att nå till exempel. Det kan också vara svårt med touchskärm ibland i hög sjögång eller dåligt väder. Då är en knappsats ett bra komplement. Den ansluts via Raynet, antingen direkt till en skärm eller via en nätverksplotter. Det var lite kort information om Raynet och den typen av nätverk i båten. Hoppas det har varit till hjälp.